en tråka. Ja. Bra! Helt tro. I familjen. Jag är vegetarian. Mamma, det börjar bli konstigt. Då så, liksom... Att du är cool, mamma. Typ jag är coolare! Du tog det där från YouTube, mamma. Ja. Jag har en grön ögonfärg och en blå. Ja, det är svårt att få tag i. Thank you.
Ja, typ jag har sjungit en sång. Jag kan också en sång när jag äter vad. Låt mig presentera om nom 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 nom. Det är du. Ja, men snälla säg. All around the world. Nöjd? Nej, jag vill höra. Snälla, snälla, jag ber dig. Och jag gör vad som helst. Men ser mina fötter? Ew, men okej. Som detta var tråkiga när jag tyckte. Vad var det där? Mamma? Typ min sång. Cool. Nästa den var riktigt tyst. Måste sjunga den bara för det. Ja.
kisses of the sun. When sweet as you do, blink a lily in my eyes. Like an exotic dream, the writer playing songs that I have never heard. I don't know.